Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen tog vi oss via de hjärntvättande propagandakanalerna där proffstyckare ska sitta och spy galla över politiska partier när någon vågar ifrågasätta deras planerade och genomarbetade drev. Vi hörde Thomas Mattsson sitta och försvara sig och dra konspirationskortet i och idiotförklara alla de som redan kan se mönstret hur ett drev ska översvämma hela mediautrymmet under en period och inför ett demokratiskt val, trots att människor nästan dagligen skjuts på våra gator. Vi fick även via kopplingen och konspirationsteorier en resa tillbaka i tiden, när statstelevisionen skulle uppfostra och läxa upp befolkningen att det bara är vanliga människor som blir sjuka och nästan blir till den märkliga nya människorasen med sjukdomsdiagnosen. Privatspanare är när de utnyttjar luckor och misstag för att förpesta tillvaron via sina fabler och osanningar. Och att Åsard tycker att fenomenet är så intressant att studera, just när det läskiga internetet innebär att folk kan få information och kommunicera utan den grindvaktande statstelevisionens hjärntvättande skolning och narrativförmedling. I denna del kommer vi att fortsätta att fördjupa oss i denna Erik Åsard. Det finns nämligen många belägg för att han varit mycket drivande i den amerikanska påverkan som även fortplantat sig till Sverige, där vi kan ha mycket nytta av att förstå mer om relationerna mellan länderna, men framför allt uppbyggnaden i klägget, som både varit väldigt tydligt i Sverige på senare år och blev otroligt tydligt i USA under valrörelsen som just var. Det måste helt enkelt finnas personer som är bryggan mellan hur upplägget i USA har varit under så många år och hur denna har fortplantat sig till Sverige. Vi får fördjupa oss och se om Erik Åsard kan vara en sådan person. Åsard var ju väldigt insatt även i Kennedy-mordet och hur det har påverkat den amerikanska befolkningen. Som ni säkert minns i programmet så var det en bok som låg till grund för hans uppfostrande officiella sanningar. Då blir det förstås intressant att se om vi kan dra några fler slutsatser om vad det är för person och vad Åsard troligen har sin partipolitiska tillhörighet. Allt bygger alltså på den bok som Åsard snickrat ihop med sitt eget narrativ, där kritiska personer till hela utredningen ska utmålas och etiketteras som konspirationsteorier. Parallellerna till mordet på John F. Kennedy i Dallas i USA är det som gör det hela så lustigt och väldigt avslöjande. Gör Åsard dessa paralleller måste väl även vi få utnyttja den möjligheten. Så vi sätter in Åsard i sin kontext och läser på Wikipedia. Erik Åsard, född 29 maj 1947 i Härnösand, är en svensk professor emeritus i Nordamerikastudier med inriktning mot statskunskap och tidigare chef för Svenska institutet för Nordamerikastudier, SINAS, vid Uppsala universitet. Biografi.
Efter studentexamen från Härnösands gymnasium fortsatte Erik Åsard sina studier vid Uppsala universitet. Han erhöll sin filosofi-kandidatexamen 1972 och fil.dr i statskunskap 1978 med avhandlingen LO och löntagarfondsfrågan, en studie i facklig politik och strategi. Redan här kan man fundera en del i inriktningen på det politiska intresset. Så vi hoppar fram och läser titlarna på de böcker som han har skrivit istället. 1978 LO och löntagarfondsfrågan, en studie i facklig politik och strategi. 1979 politik och ideologi. 1996 makten, medierna och myterna, socialdemokratiska ledare från Branting till Karlsson. 2001 positiv särbehandling i Sverige och USA. 2002 politikern Olof Palme. 2006 det dunkelt tänkta, konspirationsteorier om morden på John F. Kennedy och Olof Palme. 2008 Hillary Rodham Clinton. 2010 den sårbara supermakten, USAs väg från John F. Kennedy till Barack Obama. 2015 konspirationsteorierna och verkligheten. 2019 hotet mot demokratin, högerpopulismens återkomst i Europa och USA. Utan att egentligen ha läst alla böckerna i detalj så är det inte så svårt att dra slutsatser om personen. Det räcker med att tolka titlarna på de böcker han skrivit för att förstå att det här är en riktig gråsosse som utan tvekan rapporterar allt vinklat från USA efter vad demokraterna i USA vill ska vara sanningen i den så kallade 51:a delstaten. Märk även allt fokus kring socialdemokratiska ledare och även Olof Palme. Paralleller mellan länderna i positiv särbehandling, vilket kanske inte tänder samma röda flaggor hos alla, som det i alla fall gör hos mig. Vi läser om positiv särbehandling på Wikipedia. Positiv särbehandling, på engelska preferential treatment, i USA affirmative action, är gynnande av enskilda individer i en underrepresenterad grupp vid anställning, i utbildning eller kulturellt, i syfte att främja ett jämnare utfall eller fördelning mellan grupper. Ett exempel på positiv särbehandling är kvotering. Positiv särbehandling kan användas för att motverka diskriminering och uppnå jämlikhet. Metoden används även för att kompensera grupper som upplevt historiskt förtryck eller marginalisering. Positiv särbehandling är en kontroversiell metod, särskilt när särbehandlingen sker på basis av kön, ras eller etnicitet. För alla som nu förstår mycket mer om vad som hänt i västvärlden med en sjukdom i den woke-ideologi som förpestat tillvaron för de flesta, så är det precis det här som Åsard skrev om redan 2001. Woke är i princip positiv särbehandling. Förstår ni hur länge det här har planerats och formulerats som en social agenda över hela världen? Här kan man nog ställa sig intressanta aktuella frågor i en historisk kontext. Kommer woke-virussjukan från USA? Eller var det något som Sverige har varit med och bidragit med? Är det till och med så att det är Sverige som är upphovet till sjukdomen? Att det var på så kallade viruslabb i Sverige som woke-sjukan skapades? Är det i detta land den har sitt ursprung? Skulle det förklara mycket av den feminiseringen som vi sedan såg skölja över detta land? Intressant blir det också när man kontrollerar Svenska institutet för Nordamerikastudier på deras webbplats och hittar kurser med litteraturlistor där man ska marineras i demokraternas agenda och hjärntvättande propaganda som användes som slagträn inför presidentvalet om exempelvis abortfrågan. Man hittar också ett aktuellt seminarium om 4 år med Trump med bland annat Åsa Wikfors. Hoppas de flesta vet vad hon ställt till med genom åren i Sverige. Det är aktivism det handlar om och det är på universitetsnivå som indoktrineringen finns. Även Röda Uppsala som ort har möjligen sin betydelse i sammanhanget. Är det så här den politiska aktivismen gror och bekostas i Sverige? Att vi låter studenterna marineras på bekostnad av skattepengar för att bli nyttiga wokidioter i framtiden? Fundera på hur mycket av det som Åsard har producerat genom åren och bidrog till i Palmemords sammanhang var objektivt
Eller handlade det om ett politiskt agendasättande? Är det verkligen så svårt att se vilka partifärger som lyser igenom? Vilken sida Åsard står på politiskt kan det inte råda någon tvekan om. Vilket blir ännu tydligare när flera av de senare böckerna ska hylla demokraternas presidenter och kandidater och att Trump ska målas ut som ett populistiskt monster. Mönstret och det genomgående temat kan verkligen inte misstolkas. Det är bara att lyssna hur Åsard uttalar sig om Amerikas president Trump. Sen i fallet Donald Trump så tillkommer ju det faktum att han är en så pass ovanlig person så att hela världen är intresserad av vad han gör och säger. Därför att dels är han så ovanlig och har ett uppträdande som vi inte egentligen har sett hos någon tidigare USA-president genom att han just är slentrianmässigt, säger jag, slentrianmässig, vanemässig lögnare. Han använder sig av lögnen som ett vapen. Det har vi inte sett tidigare, även om många USA-presidenter har uttalat sig lögnaktigt tidigare också om stora saker. Till exempel den ordinära Trump-väljaren, det är en medelklassamerikan som har rätt så hyggliga inkomster och som är vit och som är man. Där har du den tre kombinationerna. Och den allra starkaste Trump-väljaren, det är yngre män utan högre utbildning. Där har han som högst stöd. Och det kan man ju undra varför är det så. Han har som sämst stöd bland minoriteter och svarta latinos. Så ser det ut. Medan demokraterna brukar ju ha en motsatt bild, kan man säga. Så där har han sitt främsta stöd. Sen tillkommer en aspekt. Okej, de är ordinära på det sättet, men de är mer auktoritära i sina åsikter. Och det är en annan aspekt som är viktigt att ta hänsyn till. De är mer främlingsfientliga, det finns ett auktoritärt drag, det visar opinionsundersökningar om de här personerna. Så att de ser i Donald Trump en figur som representerar sina åsikter på ett sätt som ingen annan har gjort tidigare. Och det ser man också på valdeltagandet 2016. Han fick alltså en rätt så stor del nya väljare bland män, vita män framförallt, yngre män, som inte tidigare har röstat, för de har inte haft någon att rösta på, tyckte de. Men hans budskap, som ju är främlingsfientligt ganska kraftigt, fientligt mot omvärlden, han vill ju att USA ska se på inåt istället för utåt. Och tycker inte om mexikaner till exempel, invandrare överhuvudtaget. Det budskapet, blandningen av det appellerade till de här människorna. Ordinära människor, vita människor, men som också har auktoritära drag. Och det är det som utverkar väljarna här. Du kom in på hans rasism nu, och väljarnas rasism. Tror du att det har funnits en utbredd rasism i USA som han har fångat upp? Eller har han så att säga orsakat den eller förstärkt den? Jag tror att den har alltid funnits där, men han har fångat upp den och förstärkt den, precis som du säger här, på ett sätt som ingen har gjort tidigare. Kom ihåg att när han ställde upp som kandidat 2015, var ju det året före valet, då var det 16 republikanska kandidater som stod emot honom. 15 var det väl, de var 16 totalt. De 15 utav dem var ordinära, vanliga republikaner som ville ha fri marknad, de ville ha internationella kontakter. De var rätt så positiva till invandring, särskilt till arbetskraftsinvandring och sånt där. Men Trump, han avgick då även där bland dem, bland de republikanerna. Just att han blandade ett gammalt republikanskt budskap med främlingsfientlighet och även fientlighet gentemot omvärlden. Och hoppas alla kan se mönstret i att måla ut motståndare på ett visst sätt och även att rasistkortet kommer in i samma diskussion. Precis som vi tidigare har lyft fram finns det många paralleller mellan rasist- och konspirationsteorier som ett stämplingsverktyg, och jag hoppas ni bättre förstår att allt detta ingår i samma paket som pågått länge. Lustigt nog är denne Åsard en mycket intressant person i sammanhanget. Det är nämligen en väldigt produktiv figur som har en väldigt partisk uppfattning om politiken i USA, som det nu går att dra mycket avslöjande växlar kring, eftersom hans uppfattning om Trump inte lämnar något över om vilken sida han står på. Vilket inte heller kan råda några tvekande uppfattningar om när man läser alla artiklar som Åsard har spottat ur sig i Svenska Dagbladet genom åren. Det finns bara ett enda hjärntvättande vinklat tema.
Det är inte så konstigt att Malin Ekman nyligen fick hoppa av tidningen för att hon inte kunnat skriva något positivt om Trump. Utgår ifrån att Åsard aldrig fått någon kritisk granskning från någon redaktör när han tryckt iväg sin vinklade demokrathyllningar. Nu när vi har en bättre uppfattning om vad Åsard har för agenda och vilka han är språkrör för, så kan vi fördjupa oss i boken som han skrev och som låg till grund för programmet vi gick igenom i förra avsnittet. Fördelen är nämligen att när Åsard sitter i tv och idiotförklarar och karaktärsmördar alla som inte är insatta i materialet. Så nu när vi har en bild av det verkliga händelseförloppet och just förståelse för helheten, som Åsard anklagade privatspanarna för att inte ha, kan vi istället sätta oss in i vad Åsard har för vinklade körsbärsplockade detaljer i sin bok, som han har som sina premisser för sina tolkningar av chocken och misstagen på mordkvällen. Allt blir nämligen så tydligt i hur sosserepresentanternas vinklade narrativ har pågått så länge, eftersom boken kom för nästan 20 år sedan. Och många av uppgifterna har tyvärr för Åsards del inte åldrats väl. Poängen med allt detta, om nu någon tycker att detta är irrelevant för Palmemordet vad Åsard tycker och skriver om, så uppmanar jag verkligen alla att förstå hur allt detta går till, för att förstå mer när vi sedan kommer till att beskriva helheten och slutsatserna. Det finns nämligen sakliga och konkreta belägg i all denna mörkläggande hantering. Därför kommer vi att plocka ur en hel del viktiga och avslöjande citat ur boken. Det dunkelt tänkta. Konspirationsteorier om morden på John F. Kennedy och Olof Palme. Denna bok handlar emellertid inte i första hand om morden på Kennedy och Palme utan fast mer om de konspirationsteorier som florerat och ännu florerar om dessa mord. Så snart inträffar en stor olycka eller ett uppmärksammat mord i våra dagar utlöser händelsen vanligen en våg av lösa spekulationer och teorier. Officiella utredningar om olyckan eller mordet bemöts numera med stor skepsis. Det har blivit kutym och närmast en sport att försöka skjuta sådana utredningar i sank. Istället framträder rader av personer med anspråk på att sitta inne med den enda och odelade sanningen. Ofta sker det med ett anslag och på ett språk som hämtar inspiration från den konspirativa idevärlden. Ordet konspiration kommer ursprungligen från det latinska conspirare, som kan översättas med att göra något tillsammans. Närmare bestämt syftar termen på en grupp individer som i hemlighet kommer överens om att utföra en olaglig handling. Inga konspirationsteorier är emellertid så långlivade och omskrivna i de 2 länder jag här intresserar mig för som de som omgärdar morden på John Kennedy och Olof Palme. De händelserna står i särklass vad gäller intresset i konspirationsteoretiska kretsar, och det är anledningen till att jag valt att koncentrera mig på dem. Mordteorierna har ofta starka politiska inslag och lämpar sig därför väl för en statsvetenskaplig analys. Morden har blivit något av brytpunkter i USAs och Sveriges moderna utveckling. I bägge fallen har händelserna givit upphov till kollektiva mytbildningar om ett rosenskimrande före och ett lika dystert efter. En iakttagelse som gjort sig allt mer gällande under arbetet med boken är att det huvudsakligen tycks vara män som ägnar sig åt att konstruera konspirationsteorier. Den som läser de följande kapitlen noggrant, inklusive noter och litteraturförteckning, kommer att slås av att antalet kvinnliga konspirationsteoretiker kan räknas på ena handens fingrar. Det beror inte på ett skevt urval av mig, utan på att de manliga författarna nästan helt verkar dominera genren i fråga, eller åtminstone de sakområden som behandlas i denna bok. Är männen av någon anledning mera lockade av konspirationsteoriernas mystik än vad kvinnorna är? Faller det sig mera naturligt för män att tänka konspiration, närhelst något dramatiskt har inträffat? Finns det ingredienser i det konspirativa tänkandet som är mera utmärkande för män än för kvinnor? Jag har inga svar på den sortens frågor, men läsaren gör klokt i att fundera på saken under läsningens gång. För att inte ta upp hela avsnittet med vad Åsard försöker lyfta fram i boken, så handlar det väldigt mycket om att sätta in konspirationer och konspirationsteorier i en historisk kontext.
körsbärsplockar några händelser ur historien för att stärka sin tes och sina resonemang. Vidare så flyttas fokus till det lokala och då ska alla avvikande teorier om Estonias förlisning skjutas i sank. Vi väljer dock att fokusera på det som har med Palmemordet att göra, eftersom vi mycket bättre vet vad som hände och hur Åsard förhåller sig till dessa uppgifter. Mest för att förstå hur Åsard bygger upp sitt narrativ, för att anklaga dem med en avvikande uppfattning. Med fokuset skiftat till Olof Palme så blir den sosseförfattares vana trogen en hyllningsintroduktion med ett alltid förekommande utbrett Palmehat som ska inlindas i en offerkofta. Inte helt oväntat kommer sedan händelseförloppet kring mordet att börja beskrivas och då är det de officiella sanningarna som ännu en gång ska hamras in och definitivt inte utmanas i någon form. Det är det oplanerade biobesöket. De ska inte ha vetat vilken film. De korsar gatan för att titta i ett skyltfönster. Revolvermannen kliver ut och skjuter 2 skott. Det andra skottet ska ha snuddat Lisbeth och mördaren försvinner trapporna upp till åsen. Sedan kommer det mesta i det uppbyggda narrativet om alla de misstag som begicks av polisen under mordnatten. Jakten var dåligt organiserad. Avspärrningen runt mordplatsen var för liten. Inga infartsvägar spärrades av. Inga andra polisdistrikt fick veta vad som hänt. Försenat rikslarm, som också då innehöll felaktigt signalement om 2 gärningsmän. Kulorna hittades inte ens av polisen, utan av privatpersoner. Polisen uppvisade stora brister. Polisledningen var inkompetenta och var inte förberedda på en sådan händelse. Det ska ha handlat om handfallenhet och förvirring. Allt detta ska det såklart hänvisas till, eftersom granskningskommissionen säger det. Åsard tar självklart inte upp något om att poliser som passerade mordplatsen bara fick reda på att det var ett knivdåd och inte vem som var drabbad. Andra poliser som arbetade på krimjouren under mordnatten fick inte ens tala om för andra vad som hade hänt. Är det verkligen handfallenhet, misstag eller förvirring? Åsard ska förstås bara konstatera det officiella mantrat i när alla de inledande misstagen gjorts fanns ingen möjlighet att lösa mordet. Känns den sanningen igen? I boken ska sedan Åsard bryta ner Holmers formuleringar och frågeställningar för att om möjligt nu när Holmer inte finns i livet idiotförklara honom och lägga skulden på hans villospår PKK. Ett mycket talande sätt för hur Åsard sedan vinklar och förminskar relevant information blir det när han tar upp Jerker Söderbloms utredning och till och med detaljerna runt vilket område de inblandade skulle ha kommit ifrån. Uppgifter som ni som följt kanalen vet är verkliga och styrker att det var personer från Kreta och södra Afrika som var inblandade. Vi läser här hur Åsard formulerar sig om det. Söderbloms osannolika promemoria, som för tankarna till en amerikansk tv-deckare snarare än till grå svensk polisvardag, kom till allmänhetens kännedom under hovrättens förhandlingar i målet mot Christer Pettersson, ett mål vi strax återkommer till. Åklagarna hade kallat kriminalinspektören som vittne i rättegången. I hovrätten berättade en förlägen Söderblom att slutsatsen i hans skrivelse varit överdriven och att den hade tillkommit för att få fram ytterligare resurser för en fortsatt utredning av PKK-spåret. Den sorglustiga promemorian visar farorna med en spaningsledning som blir alltför fixerad vid utredningen av ett enda spår. Nu förminskas och tillintetgörs Söderbloms promemoria. Söderblom själv blir hånad och idiotförklarad för pudlingen han sedan gjorde i rätten, för att sedan använda hela denna relevanta och viktiga händelse för att misskreditera hela utredningen genom att fokusera på ett enda spår. Problemet för Åsard var att Söderblom inte alls fokuserade på PKK. Han invände sig helt mot det spåret och talade om något annat som involverade väldigt geografiskt begränsade personer. Hoppas alla börjar förstå hur man så enkelt kan förstå hur de går tillväga för att vifta bort relevanta och korrekta uppgifter, som sedan behöver tas tillbaka för att de lyfts fram i ljuset. Sedan blir det en lång utläggning om alla de graverande bevisen mot Christer Pettersson, eftersom det är han som är gärningsmannen i Åsards värld av icke-existerande konspirationsteorier. Hans simpla fyllo.
Därför blir det sedan långa utläggningar om hovrättens alla felbedömningar. Vi läser. Hovrättens skrivning i dessa delar är formulerad så att den ska leda fram till och motivera en friande dom. Men resonemanget har en fundamental svaghet. Varför skulle inte den man som Lisbeth Palme såg i ögonen strax efter skotten ha varit något centralt för henne? Varför skulle hon inte i den situationen ha lagt hans anletsdrag på minnet? Forskning visar att det mänskliga minnet fungerar bättre vid traumatiska händelser än det gör vid vardagliga händelser. Skotten mot maken och mot henne själv måste ha varit en extremt traumatisk upplevelse för Lisbeth Palme. Maken låg blödande på marken och mannen som iakttog henne stannade kvar ett ögonblick innan han avvek. Även om det tog en stund innan den fulla katastrofen stod klar för fru Palme måste händelserna efteråt ha etsat sig fast i hennes minne. Vad som i den situationen var centralt eller inte för henne kan rimligen bara hon själv vittna om. Utomstående kan endast spekulera om saken och hovrättsjuristernas slutsats är baserad på en spekulation. Hovrättens avvisande av identifikationen med hänvisning till tidsfaktorn måste också betecknas som tvivelaktig. För vad är en i rättsligt hänseende acceptabel tidsutdräkt vid en vittnesidentifiering går gränsen vid en månad, 3 månader, 1 år eller 3 år. Hovrätten undviker nogsamt att diskutera detta avvägningsproblem. Det avgörande vid vittnesidentifieringar kan rimligtvis inte vara tidsfaktorn utan snarare de specifika händelserna och hur traumatiskt de har upplevts av de inblandade parterna och vittnena. Problemet för Åsard i sitt resonemang är att han helt utelämnar vittnespsykologen Astrid Holgerssons insats i hovrätten, där hon väldigt sakligt och utförligt redovisade forskning om alldeles för säkra utpekanden och att Lisbeth aldrig i tidiga förhör uppgav någon form av uppgifter om ansiktet, vilket gör att man inte kan börja minnas detaljer senare. Ser ni även att urvalet i redovisade uppgifter i resonemangen även är mycket talande för vad Åsard vill lyfta fram och det är mycket intellektuellt ohederligt. Avslöjande formuleringar man ska lägga extra stor vikt vid för att avslöja dessa. Är Åsards egna värderingar i att Lisbeth måste ha varit? Eller måste händelserna är? Allt bygger alltså bara på antaganden som Åsard själv har. Även här väljer även Åsard bort att det är flera vittnen som inte såg att gärningsmannen vände sig om som Lisbeth påstår. Men för att komma till kärnan i Åsards resonemang om varför man måste vifta bort alla tokiga konspirationsteorier, så är det ju för att det redan gjorts så många stora granskningar av fallet. Och när Åsard väl börjar att redovisa konspirationerna låter det så här. Därmed har det blivit dags att syna några av de konspirationsteorier som omger Palmemordet. I likhet med Kennedy-fallet står vi inför en uppsjö av teorier, hypoteser, spekulationer och uppslag, några seriösa men merparten lättviktiga för att inte säga stolliga. Liksom i kapitel 6 väljer jag att granska några få teorier noggrant istället för att göra en allmän genomgång av merparten av dem. Utslagsgivande har varit teoriernas genomslag i den allmänna debatten samt huruvida de blivit föremål för mera utvecklade analyser i litteraturen. Just polisspåret och märkligt agerande identifierad poliser runt mordplatsen på mordkvällen viftar Åsard bort i denna förminskande formulering. Teorin om en poliskonspiration härrör ursprungligen från tidiga vittnesmål om poliser som med eller utan polisbilar anses ha agerat på ett suspekt vis i närheten av mordplatsen. Misstankarna späddes på efter att olika iakttagelser gjordes om personer med walkie-talkies i huvudstadens centrum under mordnatten. Spekulationerna om en eventuell polisiär inblandning skulle förmodligen aldrig ha fått en sådan spridning om det inte hade avslöjats att inom Stockholmspolisen vid denna tid fanns grupper och enskilda polismän som gjort sig skyldiga till övervåld i tjänsten och som i vissa fall hade högerextrema eller nazistiska åsikter. Det gällde dels en grupp av poliser tillhörande den så kallade Baseballligan, en gatuvåldsgrupp knuten till Norrmalms polisdistrikt, dels poliser som uppvisat extrema eller Palmefientliga uppfattningar. GK noterar att vid tidpunkten för mordet fanns en utbredd misstro mot dessa poliskretsar,
En misstro som kan ha förstärkts av polisens undermåliga insatser under mordnatten. Sedan väljer såklart Åsard att lyfta fram Lars Krantz, eftersom den stollen hade de mest galna varianterna. Självklart nämns ingenting om hur Palmeskenutredningen behandlade honom och de uppgifter han lämnade, när de idiotförklarade hans uppgifter så hårt att han själv började ifrågasätta sitt eget omdöme. Eller hanteringen mellan honom och busschauffören. Den smutsiga behandlingen lämnar såklart Åsard utanför hans narrativ. Åsard går till och med igenom Krantz bok för att spä på tokigheterna så mycket som möjligt för att sätta scenen av avvikande och konstiga spår. Sedan är det Sven Aner och om Holmér verkligen var i Borlänge som ska dissekeras och ifrågasättas med en rad ifrågasättanden, trots att ingenting av Aners faktiska belägg för Holmers icke-varande på hotellet även är kontrollerade av en annan person som ger ännu mer styrka för att uppgifterna faktiskt stämmer. Då blir det istället bara övergripande frågor som vi har hört till leda. Varför skulle Holmér ljuga om det? Hade min utredning genomförts vid denna tidpunkt så hade jag berättat det för Aner och då hade Åsard fått äta upp det. Även i anslutning till Aner så drar Åsard upp alla andra saker som Aner grävde i och blandar på detta sätt upp relevanta spår med irrelevanta för att om möjligt misskreditera personerna. Det finns ingen skillnad i att titta på respektive uppgift var för sig eftersom Åsard inte är intresserad av det. Han vill bara beskriva hur de tidigare vanliga människorna har blivit galna av att konspirera som de har gjort. Det är det som passar agendan och narrativet. Men som vi tog upp i det tidigare avsnittet undrar man ju om Åsard ens hade läst boken Inuti labyrinten för att om möjligt ha insett mängden av alla oförklarade motsägelser som fanns i polisens arbete under mordnatten. Och det har han, eftersom han förminskar alla uppgifterna med denna text. Av större intresse är bröderna Kari och Pertti Puutiainens detaljrika bok Inuti labyrinten om mordet på Olof Palme. I den hävdas att de försummelser som polisen gjorde sig skyldig till direkt efter mordet var så många och allvarliga att de inte kan förklaras med hänvisning till misstag eller inkompetens. Försummelserna blir bara begripliga, sägs det, om man antar att polisen medvetet underlät att göra sitt bästa för att finna mördaren. Författarna ger åtskilliga exempel på polisens passivitet och handlingsförlamning. Sedan listas många exempel på det, som sedan bara avslutas med att men huvudproblemet med denna bok, liksom med så många andra i samma genre, är att argumentationen blir ohöljt spekulativ när författarna tar steget från beskrivning till slutledning. Kontrasten är stor mellan de partier i boken som minutiöst skärskådar förloppet med hjälp av befintliga källor och de kapitel som på diffusa grunder försöker utmåla Säpo som navet i en konspiration. En första besynnerlighet är att mycket av scenariot utgår från att de inblandade intrigmakarna ska ha underlåtit att agera och istället förhalat och låtit bli att handla som de borde. Det vanliga är ju att konspiratörer framställs som aktiva, handlingskraftiga individer som företar sig diverse obehagliga saker. I Puutiainens labyrint opererar en mera ovanlig kategori av manipulatörer, de inaktiva konspiratörerna, må vara dessa från tid till annan tycks ha fått stöd av mera driftiga ränksmidare. Det är ingen riktigt stabil grund att bygga en stor konspirationsteori på. Det märkliga i Åsards resonemang blir alltså att brödernas slutsatser om en uppenbar förhalning inte kvalificerar som en konspiration. Eftersom en konspiration behöver vara något som är aktivt och planerat. Jag hoppas verkligen att ni förstår vad som håller på att hända här. Det här är viktigt, så lyssna flera gånger om det verkar oklart i början. Åsard försöker alltså lyckas med konststycket att klistra epitetet konspirationer på allt som avviker från de officiella sanningarna. Men i detta fall förklarar de helt orimliga motsägelserna och förhållningarna med att det då inte ens skulle motsvara det epitet han försöker klistra på brödernas bok. På riktigt. Hur sjukt är inte det? Och bara beskriver hur man kan äga, vrida och vända på ord för att förminska och vifta bort vilka relevanta uppgifter som helst. I Åsards värld är det ju såklart bara, i hans egna värderande ord, försummelser.
I övrigt är hela boken ett utförligt bidrag till VM i bortförklaringar om tidsuppskattningar där i formuleringar lider. I alla händelser är det vanskligt, för att uttrycka det försiktigt, att konstruera ett konspirativt scenario utifrån en hypotes om ett larmanrop som kan ha fördröjts med en eller annan minut. Förutom att själva premisserna, att det bara skulle rört sig om någon minut, så är tid något gemensamt. Alla går inte runt med olika tider. Speciellt inte när det även ska synkroniseras med fröken ur i vissa sammanhang. Men det finns ännu värre formuleringar. Vi tar en till. Det finns också ett annat starkt skäl för att avvisa bröderna Putiainens argumentation, nämligen att en komplott de målar upp omfattar alldeles för många personer och platser för att den praktiskt skulle ha varit möjlig att realisera. Den förutsätter att ett stort antal invigda poliser på olika nivåer var närvarande runt attentatsplatsen, i sambandscentralen, längs flyktvägen och så vidare. För den som gärna vill snälltolka Åsards frikännanden av alla poliser, så kommer han såklart hävda när han blir påkommen att det skulle handla om konspirationen runt mordet. Men konspirationen runt mörkläggningen är det förstås inget som Åsard väljer att gå in på. Därför att det räcker med att kostnaden eller riskerna är alldeles för stor för ett land för att förstå att så många skulle kunna vara involverade i en mörkläggande konspiration. Vidare tar även Åsard upp mötesscenariot upp genom att hänvisa till både Gunnar Wall och Jan Bondessons teorier. Vi tar en av Åsards bortförklaringar där, som föga förvånande ska falla tillbaka på Lisbeth. För att göra det långsökta mötesscenariot troligt måste Bondesson och Wall bortförklara det faktum att Lisbeth Palme eftertryckligt har förnekat att hon och maken träffade någon vid mordplatsen. Och för att klara av det måste de i sin tur addera det ena orealistiska antagandet till det andra, tvärt emot grundregeln i Ockhams rakkniv om att man i en argumentation ska undvika att göra flera antaganden än vad som är absolut nödvändigt. Hoppas verkligen att många tar in alla de formuleringar som Åsard använde redan 2006, eftersom det verkar som att Åsards böcker legat till grund för många av de sanningar som mörkläggare fortfarande hänvisar till. Det som Åsard såklart inte ens tar upp i denna kontext är att det finns flera andra vittnesuppgifter som talar om ett faktiskt möte och att alla dessa måste vara fel om man tror på Lisbeth. En viktig skillnad motivbildsmässigt är att de andra vittnena inte har någon som helst anledning att ljuga om det, medan Lisbeth som kopplat till sin mans kontroversiella framtoning i världen absolut skulle kunna ha motiv till att ljuga. På tal om andra vittnen så ska såklart vittnet Morelius både ha tappat uppsikten och varit upptagen med andra saker på grund av sin placering, men allt detta går helt emot hans egna vittnesmål. Det är alltså ännu en gång bara medvetna och smutsiga tolkningar av Åsard för att förminska viktigheten i Morelius uppgifter. Som avrundning kan vi läsa hur Åsard lyfter fram att det är den nya röriga sekulariserade samtiden som givit dessa galningar ett tomrum att fylla med sina sjuka idéer. Vi läser Åsards 5 punkter. Den konspirativa mentaliteten. 5 kännetecken. Hur kommer det sig att konspirationsteoretikerna i denna bok hamnar så fel i sina beskrivningar och slutledningar? Det beror framför allt på att de styrs av ett gemensamt tänkesätt, en uppsättning idéer som är utmärkande för den konspirativa mentaliteten. Idéerna kan sammanfattas i följande 5 huvudpunkter. En ständig kamp mellan det onda och det goda. Detta är en grundkomponent i varje utvecklad konspirationsteori. Fienden betecknas vanligen som alltigenom ond och ofta utan några mänskliga egenskaper överhuvudtaget. Han kan inte pacificeras genom samtal eller halvdana kompromisser. Det enda sättet att hantera fienden är att oskadliggöra honom. De goda krafterna representeras av de ljusets riddarvakter som genomskådat konspiratörerna och nu gör allt för att öppna ögonen på sina loja medmänniskor. En apokalyptisk världsåskådning. Den genuint konspirationstroende lever i ständig ängslan för den annalkande domedagen. Eftersom fienden är så allsmäktig, han beskrivs i många fall som i stånd att helt på egen hand åstadkomma förödelse, kriser och samhälleliga omvälvningar, måste han avlägsnas genast och till varje pris.
Motståndet måste organiseras omedelbart. Varje fördröjning i kampen kan visa sig bli ödesdiger. För konspirationstänkaren håller tiden oavbrutet på att rinna ut, vilket gör hans vardag mörk och dyster. En tydlig antielitism och antiintellektualism. Den utpekade fienden är nästan alltid någon ur samhällets elitskikt, oftast en politiker eller annan makthavare som kan utmålas som en antagonist till de vanliga människorna. Konspirationsteoretiken uppvisar dessutom ofta en antiintellektuell attityd genom att genast acceptera varje bevis som pekar mot en konspiration, medan alla tecken som pekar i motsatt riktning utan vidare avfärdas. En stark förlitan på utvalda fakta och detaljer. Trots sina antiintellektuella böjelser anstränger sig de konspirationstroende för att betvinga omgivningen med en hel svärm av silade fakta, namn och händelser. Deras skrifter är i regel överfyllda av detaljer och referenser som ska övertyga skeptikerna om teoriernas överlägsenhet. Genom att ständigt ifrågasätta det lilla, delarna, hoppas de så tvivel om det stora, helheten. En tro på att ingenting sker slumpartat och att allting hänger samman. I den konspirativa idevärlden sker inget slumpvis eller av misstag. Allt inträffar som resultat av att någon eller några har velat det. Resultatet är en synnerligen välordnad fantasivärld som saknar motsägelser och motsättningar. Eftersom inga tillfälligheter finns i den egna världen söker konspirationsteoretiken de gömda mönstren på annat håll. Det gör att han ständigt måste spana efter uppslag som kan klargöra och förbinda de dolda sambanden. Det är detta sätt att tänka som förklarar varför dagens konspirationsteorier ser ut som de gör, liksom den glöd varmed de torgförs av sina hängivna anhängare. Avslutningsvis vill jag framhäva en faktor av politiskt ideologiskt slag som allmänt har bärning på konspirationstänkandets nutida utbredning. Jag syftar på den tydliga tendens till avideologisering och avpolitisering som pågått i de utvecklade industriländerna ända sedan 1950-talet. Filosofen Karl Popper noterade en gång att konspirationer kan vara ett sätt för människor att skapa reda i en värld som blivit allt mer komplex och hotfull i takt med en avtagande gudstro. Denna längtan efter ökad förståelse har knappast blivit mindre efter kommunismens kollaps som alternativ samhällsmodell. Flera av de institutioner som till helt nyligen bringade trygghet och mening i vardagen, staten, kyrkan, kärnfamiljen, det lokala företaget, fackföreningarna, gör det inte längre i globaliseringens tidsålder. Skillnaderna mellan de politiska alternativen har dessutom minskat i och med att politikens tyngdpunkt så markant förflyttats mot mitten. Denna fortgående avpolitisering och avideologisering har skapat ett vakuum som tydligtvis måste ersättas med något. Trots fina omformulerade ord så är innebörden att du som är outbildad och inte tillhör eliten i samhället och som i din dumhet bara tänker svart och vitt, så skapar du själv mönster och problem eftersom du har panik för att andra har det så bra. Du komplicerar saker och i din dumhet vägrar tro på att ett simpelt fyllo skulle mördat Sveriges statsminister. Problemet är för Åsard ännu en gång, precis som just detta fyllo sa, varför? Förklara det för mig. Varför skulle jag mörda Palme? Det finns helt enkelt inget rimligt motiv till det. Nu kanske boken inte på så många sätt tillför något utredningsmässigt kring Palmemordet. Men i sin kontext beskriver den hur socialdemokratiska företrädare uppläxande och uppfostrande ska tala om för dig hur du ska tänka, och gör du inte det så är du en som blir stämplad med konspirationsteoretikerstämpeln på ett mycket smutsigt sätt. I sin tidsmässiga kontext runt 2006 så är den ett mycket viktigt inslag i folkbildningen om hur mörkläggningen har gått till. Och med tanke på vad som hänt sedan dess skulle det vara intressant om någon frågar Åsard om hur han ser på innehållet i sin bok idag, när Christer Pettersson varit avskriven sedan länge och nya ensamma galningar har tagit vid i den mörkläggande debatten. Uppgifterna från Lisbeth kan väl fortfarande inte vara aktuella, eller? Nu vet vi att boken var manualen, även för programmet som sändes på den uppläxande och uppfostrande statstelevisionen.
Vi vet idag så mycket mer om hur medvetet som Christer Pettersson pekades ut. Det har även kommit till flera nya ensamma galningar till listan över Palmes mördare med åren. Som vi tidigare var inne på, så var det en intressant period i slutet på 90-talet som avslutades med att granskningskommissionen gjorde klart sitt arbete 1999. Något som fick mycket kritik av bland annat Borgnäs i hans program. Att inget fel hade begåtts och att merparten av alla nu utgick från den officiella sanningen att Christer Pettersson var mördaren, men bevisningen höll inte. Vilket är något vi återkommer till framöver. Alla som inte accepterade det fick konspirationsstämpeln. Så det är inte en slump att Palmemordet i flera olika sammanhang har kopplats ihop med konspirationsteorier. Ni minns väl det aktuella med Statstelevisionens profil som i TV4 skrattade åt alla nyttiga idioter i den framställningen. Även här kommer lite utmanande frågor. Det var väl inte så länge sedan som Statstelevisionen verkligen inte samarbetade med den kommersiella kanalen TV4. Var det inte riktigt illa när den gamla julvärden Ernst Kirchsteiger bytte sida och blev uthängd som en riktig Judas? Nu dyker samma profiler upp i de olika kanalerna utan problem, och många program flyttar också över till TV4. Har det något med regeringsskiftet att göra måntro? Sprider sig personerna från den gamla statsmedien som frön i vinden nu, när nu alternativa medier fortsätter att mörklägga i den gamla regimens tjänst? Men framförallt har vi sett prov på ordets makt i att konspirationsstämpla avvikande uppfattningar genom att anklaga och idiotförklara de privatspanare som har utmanat de officiella sanningarna. Och som sagt, det räcker med att en enda utdömd konspirationsteori faller, så kan inte kläggetablissemanget längre dra konspirationskortet i precis som rasistkortet. Det är därför som det nu handlar om att äga ordet och utmana anklagelserna. Genom att fråga vad som menas. Lyfta fram fakta som utmanar och sedan får de fortsätta kalla personer vad de vill. I formuleringar som "nu nämnde du ordet konspirationsteori igen", som jag reagerar starkt på. Vad menar du med det? Menar du att alla som inte tror att det var en magnum som användes vid mordet på Olof Palme ägnar sig åt konspirationsteorier? Trots att vittnen runt mordplatsen uppger smällare i förhör, ingen rapporterar om några lock för öronen, kulorna är i princip oskadda och hittades på ett ställe som varken mordplatstekniker uppger kan stämma, chefen för tekniska rotell menar är ditlagda och enligt blodstänket inte alls kan ha hamnat där de skulle ha hittats. Då får du kalla mig konspirationsteoretiker om du vill, men när du avslöjar samtidigt att du inte ens överväger verkliga och konkreta uppgifter från Palmeutredningen. Då är det du som avsiktligt försöker förminska mig och mina uppgifter som en ren härskarteknik. Vad säger det om dig? Menar du även alla som menar att biobesöket inte var planerat, trots att Mårtens vänner uppgivit det? Menar du även att det inte var ett möte, trots Delsborns placeringar av personer utanför Dekorima? Menar du även polisens tidiga ankomst till mordplatsen, trots hederlige poliskommissarien Gösta Söderström? Menar du även att inga vittnen ljuger, trots flytt av taxibil en månad efter mordet? Menar du även att Mårtens uppgifter är trovärdiga, trots Pia Engströms tillförlitliga och trovärdiga uppgifter om att ingen följde paret Palme fram till kiosken utanför Adolf Fredriks kyrka? Som Åsard var inne på i sin bok, med paralleller mellan Palmemordet och Kennedy-mordet, så är det just nu en perfekt tid att både vara vid liv och att vara sanningssökare, när valet i USA har öppnat upp för alla dörrar för att äntligen få slut på detta. Med tanke på vad som hände Trump i samband med alla märkliga omständigheter runt mordförsöken som han utsatts för, finns ett mycket starkt driv och motiv till att avslöja många sanningar de kommande åren. Och om inte rakryggade svenska företrädare, som jag är övertygad om, vet vad allt det här handlar om, gör något fram till nästa val, så finns det en risk att sanningen aldrig kommer att komma fram. För egen del är det en risk jag inte är villig att chansa på och behöver därför framöver se över möjligheterna av att få hjälp med detta från utlandet. Jag har verkligen gett de styrande företrädarna en möjlighet att själva,
I alla fall försöka lyfta på locket. Men ingenting har hänt. Vi får se vart det slutar. Men viktiga frågor kommer dock behöva ställas när man exempelvis lyfter fram propagandan i Ozards ord, böcker och artiklar och hur mycket den egentligen är värd. Om nu sanningen bakom Kennedy-mordet kommer fram och det visar sig att det var någon form av konspiration och ingen ensam galning. Vem och vad är egentligen Ozard då? Delaktig i Operation Mockingbird.